Vi har nu alltså sänkt ner övervåningen. Den ligger ner på undervåningen och cylindrarna är helt ihop. Det vill säga att vi har fått ett rejält slack på lyftkedjorna. Det är viktigt att kontrollera att lyftkedjorna är i bra skick för er säkerhets skull. Ni kontrollerar kedjan så här. Ni tar handen hela vägen uppifrån och ner. Och kontrollerar att alla länkarna kan röra sig obehindrat. Här är en kedja som tyvärr har rostat ihop på grund av att den inte har varit smord ordentligt. Det som händer, nu ser ni att den hänger alltså inte rakt. Och den är även då helt fast. Du klarar inte av med handkraft att böja kedjan. Och detta blir ett problem när kedjan då ska runt det här hjulet. Och det är det som händer när kedjan går sönder. Den har rostat fast helt enkelt och sen tvingas den runt hjulet och sen går den av. Så det är väldigt viktigt att ni kontrollerar detta med jämna mellanrum. Och skulle ni se att någon länk är skadad eller att den är rostig eller att den går trögt, att den har fastnat lite, så tar ni kontakt med ansvarig på åkeriet för vidare åtgärd. Vi ska nu kontrollera de här bitarna som inte vi kommer åt i detta läget. Dels så har vi en bit av kedjan här. Och dels så har vi en bit av kedjan här uppe som vi inte kommer åt i detta läget. Det vi gör nu, det är alltså att vi höjer upp övervåningen 1,5 meter och låser den med spärrarna och sedan skjuter in cylindrarna så att vi får liknande slack som vi har här. Nu kommer vi åt den delen här inne som vi inte kom åt innan. Och den känns följsam. Och även denna biten här då som vi inte kom åt innan heller. Känns helt okej. Det som är viktigt också, det är att kedjan är rengjord. Det ska inte vara överblivet fett och smuts på kedjan. Detta förhindrar då att kedjesmörjsprayen kommer in i länkarna där den då behöver smörjas för att den inte ska rosta. Man torkar av den helt enkelt så. Och sen är den redo att smörjas med kedjesmörjspray. Lycka till!